Sofiedalsvägen 3. Option number 3 in Sofiedal, Hudiksvall. Oh wow, it's a damn elevator. My favorite. New Schindler door. Det ser rätt så nytt ut, dörren alltså. Synd att de gör det. Typisk DV-stil. Fint. Sofiedalsvägen 3. Några telefon. Ditt sätt av kone eller... Nej, vi säger Schindler. Men vad allt hon hade till. Ny Schindler-dörr trots allt, känner jag igen. Det är ju samma hemma som jag. Så likadana dörrar på här som i ditt hus? Ja, jag känner igen dörrkonfigurationen. Öppna upp sådär. Och så öppnar de sådär hastigt. Jag ska se, står det här? Står ingenting här. Det var Schindler 5300 dörr. Victor, så där. Victor, jag vill fota sällan. Hon är här. That's it.